It must have come up a deep knot up. Guan Yu Zhou. Jag kommer att skicka den här som fan. Och så kör hon... Herregud, vad hände där bak? Åh, okej, jag måste bara svinga upp på mig in i fån. Åh, jag gick på utsidan. Du måste spara det här skriket, kommer gå viralt på YouTube. Ja, okej. Jag måste spara. Ja,